Hej! Det här jag gör i den här kanalen, det är ett experiment för att se om det går att göra en serie video på YouTube på svenska och få ekonomi i det. Därför har jag i år, sedan början på januari, publicerat ett antal videor, bra producerade, mycket arbete i dem och på svenska. Det började med Hem till Miami för 4 veckor sedan. Och den videon har fått 184 views på 4 veckor. Fortsättningen på den resan, uppföljningen, har fått 67 views på 5 dagar. Nummer 3 av 3 har fått 94 views på 3 dagar. Och sen gjorde jag en lång video om den här boken och kommentarer till den. Om Palmemordet och ubåtskränkningarna och den socialdemokratiska maffian. Och kopplingarna ut i världen som jag känner till utifrån min bakgrund som geopolitisk analysator och som har sysslat med politik i Amerika i över 20 år. Och den videon har fått nu 500 views på 2 dagar. Det är lite bättre. Men 500, det är långt ifrån tillräckligt. Och en hel del av dem har kommit utifrån, inte från YouTubes egen algoritm. Och förresten, för några år sedan så publicerade jag en serie video om Lars Vilks efter att ha analyserat ljudfilen från när skottet föll här utanför Markaryd. Och de har fått totalt långt över 10 000 views. Men de har kommit nästan allihop från utifrån, inte från YouTube. Så det är liksom meningslöst. Visst, det ger pengar också, men det kan man inte bygga en verksamhet på att någon annan ska länka till det. Experimentet som jag gör, det är alltså att se om det går att få upp en publik här på YouTube. En trogen publik som tittar på videorna, som ger tummen upp, som subscriber till kanalen, som sätter på notifikationerna. Och det verkar faktiskt dåligt med det. För efter den här videon om Palme så gjorde jag en video som heter Dimridå döljer statskupp. För igår tror jag det var. Alltså det är väl en 36 timmar sedan. Och den har fått 122 views enbart. Och i morse vid 4-tiden i natt så såg jag en video där en professor i juridik i USA och ranking member of the Judicial Committee, Jamie Raskins, sa rakt ut i en intervju att det pågår en statskupp i USA. Så jag gjorde en kort video om det där jag la upp den delen av intervjun. Statskupp i USA, säger grundlagsexpert. På 8 timmar har de fått 41 views. 41. Om man tittar på analyserna på YouTube så ser vi att nästan alla de här hade kommit de första 4 timmarna. Och de sista 4 timmarna har det varit i princip ingen som har sett den. Och YouTube visar inte heller den. Och det beror ju också på att det kommer folk som ger tummen ner. Och det händer på nästan alla mina videos där jag behandlar den politiska situationen i USA. Så kommer det 1 eller 2 personer som ger tummen ner. Och eftersom det kommer väldigt få personer som ger tummen upp, så blir resultatet att YouTube drar slutsatsen att kanske 25% tycker att det var en dålig video. Och därför så kommer de inte att rekommendera den till fler. Även om miniatyren, thumbnail och titeln är jättebra. Och den hade kanske 20-25% som en del har haft i click-through rate. Men när det sen kommer in 1 eller 2 personer som ger tummen ner så räcker det för att sabotera för kanalen. Och ingen mer kommer att se det. Däremot så får jag personer som ser mina videor som pratar spanska och engelska som första språk. Framförallt spanska. Det är många som ser det med subtitles. Och det ser vi på kommentarerna också. Att det är många kommentarer på spanska i förhållande till dem på svenska. Så nu är jag ett försök här. Jag har nämligen ett stort projekt på gång med en serie video med en grundforskning, alltså ny forskning
nya uppgifter om Sveriges forntid, något som intresserar mig personligen. Men innan jag börjar publicera det, anledningen till att jag har väntat är att jag kan inte bestämma mig för hur jag ska publicera det och på vilket språk. För det skulle naturligtvis vara bra att kunna göra det på svenska eftersom det handlar om Sverige. Men som det ser ut nu här på YouTube så är det totalt omöjligt att publicera det på svenska. Ingen kommer att se det. Det kommer att bli ekonomisk katastrof. För det kostar ju pengar att producera. Så det är därför jag gör det här experimentet. Vi får se hur det går. Om jag inte får... Jag måste ha åtminstone 10 000 views per video för att det ska gå. Och som det nu är så det ligger långt borta. Så tyvärr, om det inte blir ändring på det så kommer inte den här historiska serien om Sverige att kunna publiceras på svenska. Om du vill se den på svenska så hjälp till med att subscriba, ge tummen upp och hjälpa kanalen att få upp antalet subscribers. Tack för att du tittar.